Hej och välkomna till Inet. Idag ska vi lära er säkerhet om saxar och prata om kantutjämning. Ungefär så. Japp, idag ska vi prata kantutjämning och anledningen till det är ju att Nvidias nya RTX-kort har en ny typ av kantutjämning. Så vi tänkte prata lite generellt om vad kantutjämning är och varför man vill ha det. Och sen kika lite närmare på vad som är spännande med just DLSS som är Nvidias nya standard. Och undrar du varför du behöver kantutjämning så egentligen bara gå in i valfritt spel och stänga av anti-aliasing och kika vad som händer. Kanterna blir taggigare och de flimrar när du rör dig. Detta beror på att grafik görs i 3D och sen så tar ditt grafikkort och gör om det till bilder. När de här bilderna plattas till, och det är alltså bilder per sekund, FPS om ni undrar, så plattas de till. Den här processen kallas rasterisering och den anpassar sig efter pixlarna på skärmen. Och när de här anpassar sig efter pixlarna så kommer det ju bli kantigt. Och det kantutjämning gör, det är en effekt som kompenserar för det här. Det finns massa olika sätt att göra det. Men i grund och botten är det ganska likt att man försöker att sudda ut kanterna utan att göra bilden suddig. Oftast så känner den av vad den har för pixlar i närheten. Om du till exempel har ett objekt och en bakgrund där objektet då är lite taggigt så känner den av vad den har bakom och den känner av vad övriga objektet har för färg. Och så försöker den fylla i det utan att det blir suddigt, utan att det blir en rak och fin linje. Ju högre upplösning du har, ju mindre uppenbar blir det här problemet för att du har fler pixlar som den anpassar sig efter så du får bättre detaljrikedom. Men för alla som sitter på 1080 eller 1440p så blir det här ett problem för man ser de här kanterna väldigt, väldigt tydligt. Det går även att se dem i 4K men där blir inte effekten lika påträngande. För dig som sitter på en 4K gamingskärm så är inte den här effekten lika uppenbar för de har mycket, mycket högre pixeltäthet, alltså högre detaljrikedom. Men sitter du till exempel på en stor TV som har samma eller lägre pixeltäthet än säg en 1080p-skärm har, då kommer du fortfarande se den här effekten. Så varför inte bara uppgradera till 4K för att mildra det här problemet? Svaret är ganska enkelt. 4K är ju fyra gånger så hög upplösning som en 1080p-skärm. Lika med fyra gånger fler pixlar att skyffla. Så om du inte sitter på ett RTX 2080 Ti som klarar av att skyffla ganska många bilder per sekund i den upplösningen så är det ett bättre alternativ att kika på kantutjämning. Kantutjämning i sig är ganska krävande men inte lika krävande som att ta steget upp till 4K. Vilket är varför det ses som standard inom gaming. Så fort du sätter på till exempel High eller Ultra så kommer det vara påslaget för att det ger väldigt mycket bättre bild. Och nu när vi alla vet varför vi vill ha kantutjämning så är det ju dags att fråga sig vad som är spännande med Nvidia. Deras nya DLSS. Jo, det är nämligen så att de här nya grafikkorten har dedikerad hårdvara för kantutjämningen. Varje RTX-kort är uppdelad i tre olika kärnor. Vi har en för vanlig grafikrendering, vi har en för raytracing och så har vi en som heter tensorkärnan. Den här nya tensorkärnan är alltså den som hanterar DLSS. Så det man gör är att man avlastar den vanliga grafikkärnan. Plockar över all kantutjämning till tensorkärnan och låter den sköta det själv så att man får mer kraft över till att göra annat på grafikkärnan, lika med högre FPS. Och det känns ju ganska naturligt i och med att kantutjämning är en optisk effekt. Den har alltså ingenting att göra med rasterisering utan sker efteråt, att man lyfter ur den till en separat kärna så att inte den görs på samma som rasteriseringen. Och som vi nämnde tidigare i video så finns det inga spel med det än, men de är på ingång. Kommer till exempel till alla Gameworks-spelen och kommer även till flera andra titlar. Vi listar dem nedan för de har en lista som uppdaterar själva. Och utöver att de har lyft ut arbetsbördan har de också gjort en annan fiffig grej. De har nämligen tränat upp alla grafikkort för att utföra den här kantutjämningen per spel. DLSS står nämligen för Deep Learning Supersampling. Och Deep Learning Supersampling det är helt enkelt att man tar en dator och låter den själv lära sig hur man tar en extremt högupplöst bild och krymper ner den utan att man tappar kvalitet och skärpa. Och på det här sättet då så kan man få kantutjämning på ett mycket mer ekonomiskt sätt. Och Nvidia gör det här precis på samma sätt som de gör med till exempel GeForce Experience redan. De har stora datorhallar fullproppade med grafikkort som spelar igenom spelen och lär sig hur man mest effektivt gör någonting.
Så i GeForce Experience fall är det hur man får bästa möjliga inställningar för att få bra flyt. Medan med DLSS då så lär de sig hur man gör kantutjämning mest effektivt i just det spelet. Och när de sedan har lärt sig de här beräkningarna så är det bara att skiffla över de beräkningarna till de här RTX-korten genom uppdateringar. Och då kommer ditt RTX-kort kunna göra de här beräkningarna lokalt på din dator istället för att låta serverhallarna göra det. Så att du får frukten av deras hårda arbete utan att själv behöva göra arbetet. Så nu blir det alltså ännu viktigare att hålla drivrutinerna uppdaterade när det kommer nya stora spel. För det kommer ju alltid optimeringar och nu kommer det även DLSS-optimeringar alltså. Och just vilka spel som kommer få stöd för DLSS, de behöver alltså göra det här per spel, har Nvidia en egen lista på. Det är en hyfsat lång lista redan, men den kommer ju garanterat fyllas på. De samarbetar ju väldigt mycket med spelutvecklarna och jag har svårt att se att de inte skulle göra det på samma sätt även med den här tekniken. För vad det verkar så kommer den här tekniken ha väldigt stor positiv påverkan på prestandan. Vi har ju redan sett ett par tester på det här. De är gjorda på demo, ja. Men där har det varit ganska extrem prestandaökning genom att man lyfter ur hela kantutjämningen till en separat kärna. Vi får ju vänta in tester innan vi ropar hej, men av allt att döma hittills så har vi väldigt god prestandaökning att vänta utan något avkall på kvalitet. Och som jag sa i presentationsvideon när de här först släpptes så är det alltså nya tekniker. Och de här nya teknikerna går inte att jämföra med grafikkorten som inte har de här teknikerna. Så det blir ju lite äpplen och päron. De här har ju en vanlig grafikprocessor i sig som är världens starkaste. Men de har alltså två nya kärnor som har dedikerade arbetsuppgifter som inget annat grafikkort har. Så man får alltid ta i det beaktning när man jämför prestandan. Och där DLSS potentiellt erbjuder en ren och skär prestandaökning så har de även en annan teknik de introducerar med RTX-korten som heter Ray Tracing. Den har vi gjort en separat video på som vi länkar till nedan. Så vill du veta mer om det så kan du hoppa över dit. Men nu lämnar vi er för den här gången. Det här var kantutjämning med DLSS. Jag är Johan Pinet. Vi ses nästa video.